Just nu arbetar vi med projektet Skydd under ytan som är ett samarbete mellan WWF, Skärgårdsstiftelsen och finansieras av Apotea. Projektet innebär att vi dels tittar på hur vi kan skydda naturhamnar med mjuka bottnar ifrån ankringsskador när båtar lägger till. Och dels så kommer vi titta på också hur man kan ta hand om vass för att ge till djurfoder. Men vi kommer också att titta på hur kan man använda tången som flyter i land på såna här stränder. Kan man använda tången att odla i? Så det är tre olika testbäddar som vi jobbar med i det här projektet. Här är vi på Nottarö och här står vi vid Östermalmsfladen. Och bakom mig så ser vi bojarna som vi har lagt ut i projektet. Där vi vill se om vi kan förhindra ankringsskador och på det sättet hjälpa bottenvegetationen att återhämta sig. Men idag har vi här tittat på effekter av ankringsskador på vegetationen och då har vi fyra områden här som vi har markerat. I två områden har vi satt bojar för att man inte ska ankra och i två områden så ankrar man som vanligt. Så då har vi inventerat samma ställen som tidigare innan man satt bojar där och då dokumenterar vi ankringsskador vi ser och även alla arter vi ser. Och så kan vi jämföra med om det blir bättre med bojar, om vi ser färre ankringsskador och så. Så vi kan följa hur de här samhällena utvecklas när vi har satt ut bojar och minskat ankringen. I samband med det här när de satt ut bojar så sådde vi också blåstång på de här bojstenarna. För det blir ju ett utmärkt substrat för blåstången. Så vi har tittat på hur de som vi sådde förra året har klarat sig. Och de har klarat sig jättefint. De är nu mellan 1 mm och 30 mm stora. Massa små tångbebisar, jättesöta. Den här gången ska vi också starta upp att försöka transplantera ålgräs för att laga skadorna som har blivit av ankring. Ja, här har vi då de ålgräsplantor som vi har skördat nu och som vi nu ska nästa dyk plantera ut för att testa om det metoden fungerar här. Det man vill göra i projektet det är att se ett sätt hur man kan hantera och ta tillvarata på de resurserna som i landfluten död tång faktiskt utgör på våra stränder idag. Här bakom mig så har jag två olika bäddar som jag har konstruerat. Och den ena är en hygelbädd och den andra är en täckbädd. Hygelbädden här den har jag gjort på så sätt att jag har tagit gamla stockar som har legat här på ön. Och så har jag fyllt på med lite grövre grenar, lite kvistar för att sen lägga tillbaka en del av den här sandiga jorden som finns här på Nottarö. Därefter så har jag lagt på tång här. Poängen med att göra en hygelbädd är att man tillvaratar då de resurserna som redan finns. Och under, allt eftersom tiden går så kommer de här stockarna och grenarna förmultna. Så man kan säga att jag faktiskt odlar på en pågående kompost. Potatisen har jag, innan jag har satt ner den i tången, då har jag förgrott den i tång på förhand. Dels för att den ska få groddar, men också för att den ska få sina rötter i tid. Så då hoppas jag att det kan bli lite potatis till midsommar om vi har tur. Det jag hoppas att det här projektet Skydd under ytan ska kunna ge mig i framtiden, det är möjligheten att faktiskt kunna tillvarata tången som har flytit i land här på Nottarö för att kunna odla lite grönsaker och kanske bär och frukt för att kunna erbjuda mina kunder lokalt producerade grönsaker.
Jo, men vi valde ju den här platsen just för att vi hade två nästan identiska sidor här med vass. Som var flera meter hög på båda sidorna. Så det vi gjorde var att vi i november 2019 klippte ner vassen på båda sidor. Så vi hade liksom samma start. Och sen i maj året efter så släppte vi nötkreatur på den här sidan. Som började beta den här gröna, nya, späda vassen som kom upp på den sidan. Och i månadsskiftet juni-juli så tog vi en vassskörd här. Vi ensilerade balar som sen blev foder då till nötkreatur. Och i samband med det så tog vi också ett prov på den vassen. Sen så när efter skörden så växte vassen upp igen och i augusti så tog vi ytterligare ett prov. Och sen har balarna som vår arrendator utfodrat till sina nötkreatur, vassen i dem har ju ensilerats, konserverats. Så därifrån tog vi också prov. Så de tre proverna har vi skickat till SLU. En av Östersjöns största utmaningar är ju övergödning. Och genom att vi skördar vassen så lyfter vi bort näringsämnen som är bunden i vassen. Och om vi då ensilerar den och gör det till foder till våra nötkreatur eller hästar så blir det också en resurs, den här vassen. Så därmed har man ju gjort ett problem till en resurs. Förra året så skördades vass på Apelviksholme. Skördas med specialmaskiner för att kunna gå i blötmark. Rumbalas och plastas. Tog vi hem och under vintern har vi fodrat djur med det. Väldigt trevligt foder. Smakar gott, luktar gott. Ser ut som väldigt fint ensilage. Djuren tycker om det jättemycket. De kastar i sig. För övrigt märker jag ingen skillnad mot vanligt ensilage, gräsensilage. Men ett kul projekt.